Man kan ju förstå att de som hade skruvat på andra europeiska bilar var skräckslagna när de öppnade det här motorrummet. När de här kom till Sverige så var de ju döpta till DS, som då betyder gudinna på franska. Men vi i Sverige var ju lite mer jordnära och kallade henne för padda istället. Jag tycker det är lite tråkigt, men ska man förklara för någon vilken bil man har får man ju säga padda. Hallå, hallå! Ja, men hej du! Hur är läget? Det är bra, solen lyser till och med. Ja, varmt och skönt vet du. Ja, härligt. Hörru, sist jag var här så tittade vi på Sveriges äldsta Citroën. Japp. Det var 1919 va? Ja, en modell A. Och idag ska vi titta på någonting lite nyare då. Ja, nu kommer vi fram till deras första framhjulsdrivna bil som togs fram 34. Fast det här är en 46, en B11 Sport som den hette i Sverige. På 80-talet så var det en kompis bror som hade den här bilen. Hade i princip målat upp den och inte gjort så mycket mekaniskt åt den. Och så blev den här till salu. Min pappa har haft en B11 som första bil och alltid pratat om hur bra de här har varit, och han älskade sin B11. Det enda som var att åkte man långt då hade man en extra växellåda i som man kunde byta för den kunde gå sönder. På den tiden visste inte han varför, men en extra växellåda hade han. Nej, men då kom den här bilen ut och så jag tyckte den där ska vi ha, och pappa tyckte det här blir för dyrt och det är väl, jag kommer inte ihåg vad vi gav för den på den tiden. Det var inga hiskliga pengar. Men då var det någon annan som gör det emot, och så hade jag ju börjat jobba, hade några tusenlappar så jag la på dem också, och då fick vi bilen. Inte rostlagad, omlackad och inte så bra mekaniskt skick. Så under åren som har gått så har vi renoverat och fixat och pysslat, och nu är det mesta genomgånget. Sista omgången den fick var för 3-4 år sedan när jag renoverade om växellådan på den och satte in en högre slutväxel. Det är ganska skönt att ha idag när det är så mycket höghastighetsvägar. Innan vi gjorde det där så körde man inte gärna över 80-90, men nu kan man hålla undan på de här 100-vägarna så man slipper få köer efter sig, även om det låter en hel del. När den kom den här bilen så var den ju väldigt exceptionell i och med att det är den första serieproducerade bil med självbärande plåtkaross. Så den här är ju 15 cm lägre än alla andra bilar från 1934. Det här är ju helpressad stålkaross. Man samarbetar med en amerikansk firma BAD för att kunna göra de här stora plåthokarna. Den här sidan här är ju en plåtbit. Den är skarvad här och vägen här. Så hela den här biten är slagen i en smäll i pressen. Och man hade ju jättebekymmer att pressa och få med alla de här formerna. Men den här amerikanska firma BAD hade patent på den här metoden. Och för att vidareutveckla den här metoden när den här bilen kom så samarbetade Citroën och de här och tog fram pressverktyg och pressteknik för att göra alla de här formerna. Största bekymret man hade var dock att valsverkarna som valsade bilplåt klarade inte så här breda plåtar. Så man fick börja med att uppfinna en metod att skarva plåtar sömfritt för att få nog breda bitar och pressa av. Annars är den är som en modern bil i sin konstruktion. Den har ju en sparklåda med insida, mitten och utsida med skarv här. Sen är det helt plan botten och sen är alla skärmar. Man har ju samma tänk som man hade med de äldre bilarna, 20- och 30-talsbilarna. Man har skärmar satt på utsidan. Man har inte börjat med pontonkarosserna. Just den här bilen har också pilotfälgar, eller bladeklarfärg som vi kallar dem på i Sverige. Väldigt snygg färg, väldigt svag. Så det finns nästan inga fälgar som är helt runda. Och så har de en svaghet. Det är att den här kanten här, den är i samma plåtstycke som går ut och runt och så in och är svetsat på insidan. Så man har ett hålrum i fälgen. Så det finns många som har kört i tvära kurvor och så har fälgen rämnat. Bilen har torsionsfjädring fram och bak och hydrauliska, från början enkelverkande stötdämpare. Idag tillverkas det nästan inga sådana, men jag har originaldämpare på den här som jag har. De är täta så jag har bara bytt olja i dem. När man gjorde den här bilen så var man ju ute efter att man skulle ha bra viktfördelning. Men för att få framhjulsdrift och få ett hjul i varje hörn så fick man ju vända motorn
åt andra hållet mot vad man gjorde på alla andra bilar på den tiden. Så sitter kamkedjan in mot torpedväggen. Och så kommer sprängkåpan här. Och sen ligger växellådan. Och sekundäraxlarna precis under kylan. Och så sitter växellådan framför här. Det här är det som man i Sverige kallar för luffarvärme. Det är den enda originalvärmen som finns i bilen. Man har en plåt som fångar upp lite värme bakom kylan. Så finns det ett spjäll inne i bilen man kan öppna och stänga. De här bilarna före 46 har de här gamla huvarna med stängbara luckor. Jag vet egentligen inte varför man gjorde luckor. Man måste ju öppna för att få ut luft, framförallt på sommaren när man har det här öppet. För det blir ju fruktansvärt varmt här innanför med grenrör och grejer. Kör man så här som jag brukar göra lite fort och sånt där, så kör man ju grenröret så att det är oftast lite mörkrött. Så det är skönt att finna extra luft. Den är ju, som jag sa tidigare, väldigt lik en 39. Det enda som skiljer, det är egentligen pressningen i karossen. På en 39 då finns det en liten fals i pressningen här bak som togs bort 1946. Det var få biltillverkare i Europa som kunde komma ut med produktion på bilar så tidigt som 1946. Men Citroëns fabrik var inte helt bombad. Så de kom igång med produktionen ganska tidigt. Därför fanns det väldigt mycket Citroën i Europa på mitten på 40-talet. Man hade dock ett litet bekymmer. Dörrarna kom till slutmonteringen ner på varsin sida så här mot bilen. Och så hängde man av dem och skruvade på dem. Men det hade blivit skadat under kriget, så konvejern på ena sidan fungerade inte. Så på ena sidan kom oskadade fina dörrar. På andra sidan packade man dem och körde dit dem med truck. Varvid ett antal dörrar är småbuliga redan från fabrik. På de första bilarna där skulle ju allting vara symmetriskt. Det är precis som på Saab också. Man kan inte komma in i bagaget utifrån, utan man fick ta det från insidan. Av att allting skulle vara symmetriskt så hade man ett tankrör på varje sida. Och instrumentet inne i bilen var monterat på mitten. Det finns en säkerhetstänk på det här. Många idag tycker, men det finns ju inget lås på förarsidan. Men det här var rent säkerhetstänk. För när man gick ur bilen, då skulle man inte stå ute i trafiken. Nu är den låst. Då fick man helt enkelt gå runt och låsa mot trottoarsidan istället. Så slapp man kunde till och med gå in och ut från den här sidan och låta andra vara låst. För det är bara att hoppa in i en sån här bil. Så på den här sidan sitter det lås. Idag finns det väl 300-350 bilar som rullar. Jag vet inte hur mycket de går. De som är mest intresserade kör ju alltid på våra sommarträffar. Och de ligger överallt från Mora och söderöver ner till Skåne. Så det kan ju bli en 100-150 mil på bara en resa till en träff med de här bilarna. Ja, det som finns på den här som var tvungna att eftermonteras, det är körriktningsvisare. Så har man en knapp till körriktningsvisarna, höger och vänster. Den har vi kompletterat med blinkers bak för att man ska synas när man svänger. Det här är chock och det här är start. Det är mekanisk vajer ut till en kontakt på startmotorn. Sen är det treväxlad växellåda med osynkad etta, back, 1, 2, 3. Sen har man ljusomkopplaren. Man har 0. Sen har man för dagkörning om man vill. Då har man i ena läget halvljus. Där är halvljus och så har man parkering i det här läget. Vrider man ett steg till, då har man helljus och halvljus. Man litar ju inte på elektrisk utrustning på den här tiden. Så då kan man torka för hand om det inte funkar. Nu ska vi öppna det man i Sverige kallar för fotsvettluckan. Det är ju varmt idag så då öppnar vi vindrutan också. Så. Det blåser rakt ner på fötterna när det är varmt. Och när det regnar då droppar det nästan alltid lite vatten rätt på gasfoten. Att vara en veteranbil är det ju. Det är inte som en bakhjulsdriven bil från samma årsmodeller. Den är väldigt pigg för att vara så här gammal. Ja, den är 56 hästkrafter ska den vara på den här. På sista åren av produktionen så tog man upp det 3 hästkrafter, men i själva verket det enda man gjorde var att man höjde varvtalet lite grann där man mätte effekten. Då kunde man visa några hästkrafter till. Nu ska vi åka ut på asfaltvägen. Det är ju ingenting 0 till 100 på 10 sekunder direkt.
enda man ska tänka på när man kör sådana här är att man har ju inte samma bromsar som moderna bilar har. Hydrauliska bromsar, men det är ganska små bromstrummor på den här 46an fram. Man gjorde om det senare med större trummor. Men jag har fortfarande asbestbelägg på den här och får tag på flera, så då är det inget större bekymmer. Det där kör man ju inte normalt, men det är ganska kul. Nu när du inte känner igen bilen. Praktiskt att gå framåt när man håller på att bli gubbe. Nu ska vi bli lite modernare då. Ja, nu ska vi gå in på 50-talet och den här... Det är modernt, ja, 50-tal. Men vi ska in på DS-arna som är väl den stora tekniska innovationen på Citroën. Min 57a som har alla barnsjukdomar kvar. Oj då. Är väl egentligen aldrig riktigt renoverad, den är en originalbil. Så ska vi titta på min 70 som jag har haft som bruksbil. Ja, det är så som bilen såg ut i princip när den lanserades på Parismässan 55. När den visades så fanns det ju ingen körbar bil. Inte ens den som visades var körbar för tillfället. Folk var där och tecknade sig för hela första årets planerade produktion under den mässan. Ja, det var ju en innovation så att i princip alla motorjournalister svärmade omkring den här bilen och ville se vad de hade gjort för någonting nytt. Man hade börjat med sin pontonkaross. Så hade man ju hört talas om den hydrauliska fjädringen. Man hade ju börjat testa den ett år tidigare på Citroën B15 bak. Och här var det nu skarpt fullt ut. Allting skulle vara hydrauliskt. När man tog fram den här bilen, man hade ju chefsingenjören på Citroën, Defebvre, som ihop med sina andra chefer fick direktiv. Man skulle göra världens bästa bil. Det här började redan i slutet på 30-talet när man hade planer för den här bilen. Och det var ju kanske tur att världskriget kom emellan så man fick lite mer teknik och få fram den till det här det blev. Men man gav uppdraget till sina tekniker. Sätt igång och gör någonting. Lek, ha det roligt, hitta på nya idéer. När ni har någonting som ni tror är någonting, då kommer de att presentera oss för den här chefgruppen. Så bestämmer vi om ni får mer pengar till det här eller inte. När jag köpte den så var den redan omlackad till svart. Men den hade fortfarande sitt transparenta tak på. Det är ju glasfiber i de här taken. Och då släppte man ju tak som var omålade, vilket är ett ganska fränt ljus in i bilen. Men omålad glasfiber förstörs ju. Så då hade man dragit på en blå färg på det här taket. Och det gick liksom inte att göra någonting åt det. Och i och med att bilen redan var svart så målade jag om det här till vitt istället och tog ett annat tak och satte hit. Det var ju ganska revolutionerande instrumentbrädan på den här. Man ville ju ha ner tyngdpunkt på bilen också. Så många delar som möjligt skulle vara så lätta som möjligt. Så det här är också en väldigt tidig plastinstrumentbräda som går hela vägen bort hit. Den ska väga 1,5 kilo komplett. Det är också anledningen till att man har plast i taket. Man försökte också ha plast i sidorutorna för att bli av med vikt som satt högt i bilen. Men man hittade ingen plast som tålde det här. Det är svårt även idag att göra sån plast. Sen har vi den fantastiska bromsspiralen på den här bilen. Ja, den ser ut som en hel- och halvhjulsomkopplare. Den tar bra. Jag brukar ha stortån på den där, det är ganska lagom. Det sitter ju en bromsventil till det här som släpper på högtryckshydrauliken. Och då sitter det 2 ventiler i ett litet hus. Och så sitter det en hävarm som trycker på de där ventilerna. Och mellan ventilerna sitter en liten rulle och en momentbrygga. Och den rullen flyttas av trycket i bakfjädringen. Så lastar man in folk bak, då stiger ju trycket i bakfjädringen för att ska hålla bilen på rätt höjd. Då flyttar han rullen och flyttar bromsverkan till bakvagn. När man kör själv i en sån här bil så ligger man någonstans 10% av bromsverkan bak och resten fram. Man kan ju förstå att de som hade skruvat på andra europeiska bilar var skräckslagna när de öppnade det här motorrummet. Det är ju ganska fullsmetat med grejer. Här längst fram reservhjul.
Och under här ligger det luftintag till bromsarna. Ljuddämparen längst fram. Ligger varmt, går sällan sönder. Sen en sak man hade som man gick ifrån 66. Det är centrumbult på hjulfästena. Den där drar man åt med samma stång som man har till veven på bilen. Då har man den där och drar åt med. Sen är den precis som B11. Sitter växellåda. Slutar ungefär här. Kylan sitter på en rambalk fram här. Sitter en förljuddämpare här. Så har man hydraulackumulatorerna som i Citroën-kretsar kallas för klockor. En till varje framhjul. Så, jag ser om hon vill gå igång. Ganska pigg 6-volt startmotor, va? Ja. Då ska vi vänta in tryck på det här. Lägger i ettan. Nu är den färdig för kopplingssläppning, så direkt jag gasar. Så tar den dragläge och drar iväg oss. Växlar man nu, släpper man gasen och drar växelspaken samtidigt, då byter den växel ganska lugnt. Släpper man gasen och håller jämnan, tar trean. Och om man sen ska göra en snabb omkörning, om man ligger på trean, då trycker man ner gasen i botten samtidigt som man växlar. Då är han jättesnabb att växla. Den här ratten kallades för säkerhetsratt. När det begav sig så hade man ju en rattstång som gick rakt ner på kuggstångsstyrningen. Så om man krockar så kommer ju den här rakt in och spetsar den. Då kom man fram med den här enkla ratten och böjde rattstången här så man ska liksom ta en lite mjuk smäll åt sidan. Och så ger ratten med sig också om det blir en krock. En annan lite intressant sak, den har ju servostyrning i den här bilen. Och det här är ju full servostyrning. Det är alltså inte hjälpservo, vilket gör att när man börjar åka fort så blir bilen jättevinglig efter vägen. För man har ju jättehög servoverkan, framförallt för att vara en sån här tidig bil. Stannar man så här, eller rullar lite grann, då kan jag bara med ett finger börja över han får ut så här. Och har man den där servoverkan när man ligger i 130, då är inte det så kul. Så då har man satt en liten kamrulle på rattstången. Så när det går rakt fram, där har man ett litet läge så man känner att det är rakt fram. Det här är bland det mysigaste som finns att köra. Om man kommer från en vanlig bil med stålfjädring och kommer till den här. När man har kört de första 5-6 milerna, då börjar man känna att man är helt avslappad i ryggen. Det kommer ju aldrig någon stöt överhuvudtaget in genom sätet. Så efter ett tag så slappnar man av, men man känner fortfarande när man tittar på vägen. Och nu kommer ett gupp, då spänner man sig lite grann. Men efter en 10 mil, då struntar man i det där. Sen brukar jag, när folk inte har åkt riktigt hydraulfjäder någon gång, så brukar jag åka vår lilla skogsväg här. Jesus. Det här är ganska fascinerande. Ja, väldigt. Du känner ju ingenting ju. Nej, det känns ingenting. Jaha, nu har vi hämtat en till. Ja, jag hämtar min blåa 70 som jag kom över av en tillfällighet. Runt 90 någonstans. Sen vidtog den en rostlagning. Det var lite buliga dörrar och grejer och mycket spackel. Men när den var klar var det en hemmalack på bilen. Och så var den körd 25-30 000 mil som bruksbil. Efter de första åren så körde jag den året runt. Och nu har jag för några år sedan donat till den igen och ska ha den som sommarbruksbil, som dragbil till våran husvagn och lite sånt där. Den här modellen kom ju då efter 66-67 gjorde man om dem. Den högra ska ju ha kromade kofångare. Den har inte det idag. Nu sitter nog samma kofångare, de passar ju. Den har kortare bakskärmar. Det är samma baklucka på dem. Här är skärmen lite längre bak än vad den är där. Annars är det egentligen samma bil. Den här har jag lagt ett trälock emellan så man kan ha lite reservdelar och grejer under. Annars är det väl ingen jätteskillnad på bilarna i den här änden. Ni såg ju hur den andra såg ut under. Nu är ju den här uppgraderad med lite för stor motor, vilket gör att jag har den stora kylan i den här. Den här är dock manuellväxlad. Annars är det väl inget konstigt alls här. Inte för mig som alltid skruvar på de här. Oinvigde tycker de att det här är hemskt.
Till den här bilen tog man fram ett asymmetriskt högfartsdäck, Michelin XAS. De går att få tag på idag, men ganska dyra, men det finns en efterföljare som heter XVS som man kan köpa om man vill ha original. Tyvärr är det inte speciellt hållbara däck, men bilen går bra på dem. Sen har den här den nya fronten med kurvljus och ljus som följer. I och med att bilen gungar så kan huvudstrålkastaren röra sig upp och ner. Det här är något som har kommit på moderna bilar. Det sitter en vajer till krängningshämmaren fram och en bak. Så tar man emot det här på en momentvåg och så styr man ljuset. Så när man gasar då går bilen ner bak och stiger fram. Då justerar han ner ljuset automatiskt. Den här väger 1400 kilo, 1420. De väger lite olika av någon anledning. De vägde väl någon separat när de reggade dem. Men den här väger 1420. Och man ligger på ungefär 1 ton på framändan på dem. Och det här är ju de här flygets grej. När man bygger ett flygplan självstabiliserande så hänger man ju vingen och viktfördelningen. Så man har ungefär 2/3 av vikten fram och resten bak. Då blir både bilen och flygplanet självstabiliserande. Därför sitter framhjulen väldigt långt fram. Tyngdpunkten på bilen ligger ungefär här. Vilket gör att den blir lite understyrd och sådär, men den är väldigt stabil på vägen. Man har väldigt långt till bakhjulen och det är nästan omöjligt att få den här bilen att sladda. Den har ett otroligt starkt rattlås. Jag hämtade en bil som inte hade nyckel till. Jag tänkte det gör man ju som man visar på filmer. Man sätter i foten och så knäcker man till. Och det lyckas jag med. Så fortsätter jag vrida ratten. Klick så hoppar det igen på nästa varv. Det var inte en skada på det. Det var bara att den hoppade ur sprinten och låste igen. Den här hade ju original fyrväxlad låda och minsta motorn på någonstans runt 2 liter. Det är den nya modellen på motor i de här. Men när jag skulle renovera den här så hade jag en skrotad DS23, alltså då plockade jag den motorn istället. Och det är ju roligt att köra med den större, lidstarkare motorn, men den drar mer bränsle istället. Ska du utöka ditt Citroën-innehav snart? Jag har redan för mycket bilar, men vad före sin tid de var? Minst 20 år. Och är det fortfarande så, Citroën själva har ju gått ifrån den här härliga tekniken och man bryr sig inte så mycket i det längre. Man verkar mer inne på att sälja så billiga bilar som möjligt, så stor mängd som möjligt. Man har liksom ingen bil idag som vill ha det här klientelet som jag tillhör. Sista bilen som är i närheten av de här är ju C6, men det var ju 12 år sedan de slutade tillverka den. Det är lite tråkigt. Ja, men de har ju, alltså det måste man ge dem. Dels designen men också väldigt mycket udda lösningar på saker och ting. Ja, eller också är det de andra som har udda lösningar som inte har följt det här konceptet. Det beror på hur man ser det. Ja, i och för sig då är det rätt i. På den här är ju nästan allting renoverbart, så är det ju inte idag. Men å andra sidan hade det här varit för dyrt att tillverka idag. Så jag vet inte, vi får vara glada för de bilar som tillverkades och finns kvar. Får vi se om det kanske blir en Citroën till eller 2, jag vet inte. För många Citroënger är inte nog, vet du. Nej, det är väl det. Ja, tusen tack för att du har tagit din tid. Ja, tack själv. Ja, och så får vi säga på återseende. Ja, vi får hoppas vi hittar något nytt att köra. Jajamän. Hej bara. Hej hej.